Jag var glad och det var så kul. Och vem kommer in? Vem kommer in? Här är jag. Har ni saknat mig? Jag blev så jäkla chockad. Hon är en jävla primadonna. Nu har showen lyfts igen. Jäkla kärring. Hollywoodfruar vore ingenting utan dig, Gunilla. Svenska Hollywoodfruar tisdag 21.00 på TV3 via Free och via Play.